Hej, jag heter Wille Josefsson och jag är 9 år ung. Jag bor i Mariefred. Min familj består av mamma Maria, pappa Östen, lilla syster Texas och mina 2 katter, Bobber och Rocker. Och jag förstås. Jag går i Gripsholmsskolan, den här skolan. Och jag tycker att den är världens bästa skola. Och jag går i dans och kör också. Jag har aldrig spelat teater förr. Men jag tror att jag är ganska så bra på det. Jag är också väldigt lättlärd. Det skulle vara kul att kunna få vara med i julkalendern. Min personliga favorit är förra årets julkalender med Selma. Jag tror att det är mig ni vill ha. Hej då!